Yemek yağımız. Fredrik, finns det otäckt? Nu kan vi inte ta sig mums parka. Hej, hej. Är det du som är arkitekt, eller? Ja, det kan man säga. Jag jobbar som planarkitekt på kommunen. Fredrik Sundberg. Ja, hej. Vittar Retuma. Hejsan. Du har kanske hört mig. Jag är urfolkskona. Ja. Har du hört om oss? Ja, jag har hört om er. Urfolksföreningen. Ja. Så vi kommer ju inte tillåta att det blir några förändringar på det här. Nej, okej. Okay. Mm. Det här är heligt kulle. Ja. Det är en av vikingakullarna här. Okay. Känner du till kullarna? Jag känner till jord- och gravfält här nere. Men det finns andra kullar där mot 73an. Okej. Okay. Vi kan gärna visa dig. Ja. Vi kanske behöver fixa någon möte helt enkelt. Ja, alltså, så här är det ju att vi har ju... Vi utgår ju från det som finns registrerat i Riksantikvarieämbetets databas över fornlämningar och sådär. Men det är romerska imperiets databas. Ja, ja, men det ska finnas... det är ju inte urfolks databas. Det är den vi utgår från i varje fall. Men då är det ju... Vi måste jämka ut informationen, annars blir det en riktig ockupationsprocess som fortsätter bara. Och... Men vad härligt att ni kom i varje fall och laddade fram allting sådär plötsligt. Innan valet kom en bomb. Så vi var helt chockade när vi såg det här. Alltså. Ja, det är sista kullen här. För de har ju Men det är ju ett förslag. Ett förslag till detaljplan. Det är inte bestämt att det ska bli så. Utan det kan man ju fortfarande ha synpunkter på. Nej, vi kommer inte ha synpunkter. Vi kommer att ge er order. Okej. Okay. Men ni har inga avtal med urfolk. Nej. Gör det, för all del. Så är det. Så det är ju egentligen ni som behöver teckna det avtal med urfolksföreningen för att ni ska bli legitima. Ja. Och vi har bett kommunen att presentera sådana. Ja. De har inga. Nej, nej, för vi... Det är ju kommunstyrelsen som har beslutat om det här. Och det är ju privatbusinessbolag. Ja, ja, det är... Jag vet verkligen vad som pågår här. Ja, ja. Det är ett privat businessbolag som är registrerat i Duns & Bradstreet Global Scheme. Oj, nu måste jag... Hej killar! Hej! Ni är inte de som ska bygga här någonting? Tyvärr, de sitter här bakom. Om 20 år kan vi kanske bygger sen. Vi bara råkar vara här. Men de sitter här bakom. Nej. Så du är... Men jag har frågat, så vi kan lite grann. Okej. Vi tycker ändå. Man kommer att bygga husen här nere så att det som är just nu håller vi på leken. Ja, det har blivit väldigt tätt bebyggt nu. Det blir stort. Innerstad blir det. Priserna går upp på alla lägenheter. Vi kommer att riva ner allt det här. Vi är ju urfolksförening. Ja, men nu vet jag. Nu känner jag igen det. Jag satt på nätet. Ja, jag är urfolks Östersjöväldets konna. De försöker ignorera oss och bara bygger på det här gettot. Ja. Och kolla, det värsta är de här antennerna. Ja, överallt. Har ni mätaren för dem? Nej, men kanske vet något om strålningen. Jag vet hur att strålningen är och framförallt hertztalen har blivit ökat. Och det, hur mycket det påverkar oss vet ju ingen riktigt exakt. Jo då, vi vet. Det här är militära anläggningar. 4G är en militär teknik. För jag vet ju att han som grundade Wi-Fi på Microsoft, han har inte ett enda hemma. Precis. Och jag var precis i Vikingaskolan. Ja, min dotter går där. Nu går och jag gav rektorn en kallelse till vår ting, urfolkstinget. Ja. Och ifall de inte ändrar på det så kommer det bli gallstenen. Vi kommer vara stenhårda för det här är ockupationsmassmord. Du får göra som mig. Det är ingen vits att bråka. Jag har köpt en gård uppe i Jämtland. Jag ska flytta så fort jag kan. Det är ingen vits att vara kvar. Vi kommer att stänga de här korporationerna. Det är för mycket jobb. Nej, det är enkelt. Det är bara några beslut. Ja. Men det
Jag gillar när du var inne på civilförsvaret och frågade, vad händer efter 3 dagar då? Precis. Vad är grejerna? Det har jag alltid sagt också. Give me five. Det tycker jag var så här bara... Det säger jag. Man trycker en broschyr. Ja, men sen då? Det är bara broschyren. Ja. Liksom. Ja, men det har ju faktiskt blivit konstigt att man liksom, man har ju raserat allt. Det var ju klart för att det var 20-30 år sedan liksom. Det var väldigt fint försvar. Det var 7-årslager. Ta bara apoteket efter privatiseringen. Du får ju knappt tag i mediciner längre. Nej. Det är liksom så här, så bara, ja, vill du ha Alvedon så kan du köpa det precis överallt. Men vill du ha någonting som är lite mer komplicerat? Du kan inte ens köpa jod. Vanlig jod. Ja, det är väl salt nästan. Du kan ju köpa på Ica. Och det är ju kemiskt. Ja, ja, men absolut. Det är naturligt. Ja, det är svårare. Och det har inte ens apoteket. Jodlösning. Jag giver upp. Jag höll på sådär förut och härjade med allt. Men, vi härjar inte. Vi har jättekul som du såg. Ha kul i taget. Ja, det där var jättekul. Men, det är väldigt jobbigt att vara ensam. Men om vi är en förening. Hur är detta? Med egen jurisdiction på engelska. Det är domrätt. Men jag har inte tid med det. Jag vill bara leva mitt liv. Så därför åker jag dit upp. Så får jag skogen och allting där uppe. Det är fantastiskt. Vet du varför du inte har tid? Därför att du jobbar så mycket. Fast jag jobbar bara 80%. Jag har sagt, jag jobbar inte mer än 80%. Du jobbar inte mer än en dag i veckan. Ja. Ifall vi får bestämma. Men vi har precis diskuterat det faktiskt. Vi har ju sagt att vi vill jobba mindre. Kopiera det här. Ta ett sånt stort typ. Ja, för jag har inte så många. Nej, det är rätt. Vi är bara låta. Men digitalt är bra idag, eller? Vi behöver ju massor. Det beror ju på, va? Det går ju fantastiskt om man har fast linje. Fick du? Nej. Vill du bara? Ja, jag har ditt på datorn redan, som jag sagt. Kommer du kunna ringa mig? Det kommer jag inte göra, jag har givit upp. Men Peter får vara min talesperson. Härmed är du återuppstånden. Jag bara byter upp och ska åka upp dit. För men det är precis som du säger. Alltså, de 600 viktiga barn på Vikingaskolan grillas. 24-7. Och de där sjuksköterskorna. Men jag tror inte att de grillas inuti. Jo, varje klassrum har en modem. Varje klassrum. Jag var där. Jag har videofilmat allting. Ja. Brottet är videofilmat. Och sjuksköterskorna, de kommer nu. De redan förbereder kanelerna med Gardasil-vaccinet. Det vet jag inte ens vad det är. Så. De kallar det livmoderhalsvirusvaccinet som steriliserar barnen egentligen. Ja, vi får se. Men vi behöver bli mindre folk på jorden. Och så, de har redan de har behöver redan inte problem. Vi ska göra behöver det. Inte bli vi personligen våra efter vår jag våra behöver inte, total på hela jorden. Jag behöver inte fortplanta mig så. De har redan programmerat er att dö. Det ser jag. Ja. Så det kommer att göras en hel del, älsklingar. Nej, jag åker till min gård och stänger dörren. Ja, vi har ju två broar ut. Nej, vi har ju ett barn var i alla fall. Så vi har men skriv, ring, ni behövs. För vi behöver helt enkelt sätta oss där i domarringen. Ta beslut, vi kör på dem. Ja, jag frågar ett år står här igen och ursäkta, kan du ta ett kort på? Ta ditt kort, för jag har inte så många. Kan jag behålla det? Ja, visst. Hej på er. Och så ring mig. Ja. Så får vi ha ett möte. Ja. Ha det så bra. Hej då. Men snälla åka iväg till mig. Hej. Nu är det lite lugnare, va?
Ja. Ska ni vara här till 6 till och med? Idag är? Ja. Vi ska ha jättelycka. Vi vill att alla ska... Alla ska ta reda på det här. Ja. Men vad fint. Ja. Det är jättefint. Är det också projekt... Jag är också planarkitekt, men... Jaha, ni är både arkitekter dessutom? Ja. Inte bara... Eller, ja, vi jobbar som det i varje fall. Ja. Jag är arkitekt. Mm. Okay. Jag är ingenjör. Ja, men det behövs ju både och. Ja. Såklart. Här är det ju väldigt mycket ingenjörkonst. Mm. I det här industriområdet och tågområdet. Mm. Ja, visst. Och bostadsgettot kan man säga. Men... Men du bor här? Ja, jag bor precis i den där tunneln. Ja, ja, okej. Okay. Så gudarna har satt mig där för att vaka över det. Ja. Den sista åktagna tunneln. Ja, ja. Och men det finns ju flera än den egentligen. Det finns en tulle också bakom bassängen där. Ja, just det. Ja, det är en höjd, ja. Och vid bassängen också finns en fin kulle med vackra stenar. Ja. Men de här jättetrånga bostadsplaceringarna, de kom lite hastigt, va? Vilka tänker du på? Det som Ikea bygger och... Det som byggdes här. Ja, fast man har ju gjort detaljplan och så här innan. Ja. Så det har ju... jag vet inte... Nej, men alltså, det är faktiskt jag som har gjort detaljplaner för Ikea där borta. Jaså. Och då hade vi ett möte i Höglundaskolan, men det var tyvärr där vi bjöd in grannar och så där. Men det var ingen som dök upp då nästan. Det var någon... 2 personer som kom förbi. När vi berättade om det då, samrådsplanerna. Men så vi fick in väldigt lite synpunkter på det. Mm. Och det är trähus där, eller hur? Ja. Ja, jag skulle säga att det är vi egentligen tänkt på. Men jag tror att IKEA, de byggde ut, det är väl inte trä, skulle jag tippa. Du vet ju kanske bättre än jag. Men det ser ut att vara det. Det känns som de bygger med trästumma och sådär. Ja. Det är bara 2 våningshus liksom. Så. Ja. Mm. Men de är lite för trångt också, va? Ja. Hur kom det sig att det blev så trångt där? Jag brukar ha målet att ha det för de som har lite lägre inkomst. Uh-huh. Och lite yngre. Men det är ju första... jättedyra bostäder ändå. Ja, det är ju, men de är ganska mycket billigare än... Men det är insatslägenheter, va? Alltså bostadsrätter som man får betala för. Eller, ja, det är det. Så det är ju ändå så man får ta lån för det mesta. Mm. Ja, men deras motivering är att vi brukar ha det billigare än de andra. Mm. Men det brukar de ha. Alltså, jag tror det är klart. Ja. Det är ju väldigt, man ser ju att det är väldigt billigt metod. Ja, det är ju det. Men sen ville jag ju, just apropå det projektet, det finns ett annat aspekt där, att det är ju Lundagården som fanns där. Ja, okej. Okay. Ja. Känner du till att det är Karlsve-området där? Det är ju ett gammal utgång. Det är kokshögar där. Det är kokshögar där också. Där nere i gravfälten eller? Nej, inte riktigt där. Men just där framför Lundagården. Mm. För där de byggde Ikea. Där fanns tidigare Lundagård. Ja, okej. Okay. Ja, nej, det känner jag inte till. För innan Ikea så var det ju den här Lundaskolan. Mm. Och innan dess var Lundagård. Okay. Och det är därför det kallades Lundaskolan. Ja, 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 det känner jag inte till. Och den tillhör Karlsvikområdet med kungshögar. Ja, uppenbarligen så fanns det någon slags lund av hednisk kultvärlden. Okay, ja. Och det finns kungshögar framför den. På andra sidan av det här. De sa att de försökte bygga där, men det var flytande sand där. Mm, okay. För det är kärret också inte långt där. Nej, just det. Men det vet jag att det är väldigt
Och det finns sagt. Jättefina konsthögar där med arkitektur, oj förlåt, arkeologiska grav, stenrösen. Inte långt därifrån. Ja. Men de tillhör, den marken räknas som kyrkans mark. Ja, okej. Okay. Ja, och det odlas, det arrenderas för odling. Okej. Okay. En del av det. Ja. Men det som är grejen med Lundaskolans och Lundgårdens IKEA-bebyggelse är att vi hade vår utskottsförening, vi hade ju hävdat att det är vår mark. Ja, att, det känner jag till. Känner du till det? Det känner jag till. Ja. Har du sett video också? Där vi gjorde det med Leif Elingsson. Nej, men jag vet att det var en mejlväxling kring det där, va, som, ja, som jag läste. Och du var involverad där. Ja, eller jag fick läsa det, men det var kanske min chef som hanterade det. Okej. Men det som är... Och sen var det väldigt intressant när vi följde, när det grävdes bort, så var det väldigt intressanta stora stenar där faktiskt. Det var väldigt intressanta, som bara försvann. Det bara forslades bort allting. Och, men sen, det vore ju väldigt fint där ifall man kunde bygga upp en tempel. Det är nära och centralt. Ja. Men nu är ju IKEA precis byggt hus där. Så nu, ja, men det är bara riva. Ja, nej, men de har ju köpt marken av kommunen och så. Ja, där. Men de så, har ju inga giltiga kontrakt. Nej, jag vet att du säger det, men vi har ju... Vi agerar ju enligt svensk lagstiftning och så vidare. Så. Men det är det vi kommer ju ha. Ja. Vi kommer ju ha. Ja, men varsågod. Det kommer ju vara centrum. Det här blir ingen nytt centrum. Ja, vi skulle kunna komma på det här. Det är egentligen så här, nu har vi en detaljplan som är den första av tre som vi ska göra. Som är gamla Jordbomansskolan. Och där planeras två bostadskvarter. Och att man river den då. Och sen så har vi precis påbörjat arbete med nästa etapp som är här vid stationen. Och här ska vi planera för ett nytt centrum och ett nytt kulturhus. Är det uppdrag vi har fått nu. Precis här? Ja, i princip här uppkring där vi står nu och lite norröver och så här. När då? Ja, vi börjar planera för det nu, men en typiskt sätt så brukar väl ta 2 till 3 år att göra en detaljplan. Så och därefter så kan man börja bygga. Alltså, jag hoppas lite verkligen att det blir alltså. Ja. Det där centrum är ingenting att hugga för. Nej, för sen om det visar sig att det funkar att bygga ett nytt centrum här och man kommer igång med det. Vi kommer lite parallellt egentligen, ta fram en detaljplan för gamla centrum. Men vi kommer inte anta den för att vi märker att de som ska bygga nya centrum kommer igång med det. Så att vi vet att det blir till centrum. Så idén är att det ska hela tiden... Men det här blir kvar, skogen och... Det är inte säkert. Jag funderar, den här marken är ju liksom bra mark för bostäder i och med att det är nära till pendeltåget. Men det är inte... Ja, vi har inte sagt något mer. Jag kanske inte har det, men det är ändå som, ändå som attraktivt med området i skogen. Nej, men alltså, så här, jag pratar om den här remsan mellan vägen och järnvägen härifrån och 100-200 meter söderut. Den har vi kollat lite grann på. Men sen så tar ju gravfältet vid och så där, och där ska vi ju aldrig gå in och göra någonting. Nej. Det är ju liksom... supervärdefull kulturmiljö. Det kommer... borde det vara. Det är reservat. Ja. Men det är väl, jag tänker ner till svängen där någonting. Där man skulle kunna överväga att bygga bostäder. Men typ här där parkeringen är och så här. Men det är för nära tåget där. Ja, det är ljud. Ja, det vet vi. Det är därför jag säger utreda. Men finns inga man lagar måste ju, om när jo, det jo, blir det tåg? Jo, det gör det. Absolut. Det är ju därför idén här norr om har vi och det är inte omöjligt att man gör det här också. Att man flyttar vägen och lägger vägen nära spåret. För att man kan inte bygga bostäder nära spåren. Alltså 30 meter eller något sånt där är minimum.
om det skulle bli en explosion eller något sånt där. Ja, men då vet jag. Tack för informationen. Ja, vill du ha en broschyr? Där står hur man lämnar synpunkter och sådär, så man vill skicka in lite. Ja, men jag tycker liksom när vi bygger nya lägenheter liksom, då vill ju folk ha lite fredare sen. Ja, vi är jättelyckliga. Ja, jag vet det. Jag funderar lite att sticka härifrån. Ja. Det är ju så jävligt. Ja. Nej, men det är väl inte det att det är bra att ha byggt nya bostäder, men vi tycker liksom att jag menar, vi själva som kallar det, men det som är bra lite grann med det vi håller på med nu är vi försöker liksom tänka lite mer helhetsgrepp, att det ska bli liksom en bra, alltså, om man bygger ett nytt centrum, liksom ett nytt torg, lite så bra liksom allmänna platser, lite, inte bara att trycka in mer bostäder, utan vi vill att det här ska liksom, hjälpa till att skapa liksom, en bra stadsmiljö. Ja, men det låter ju gott också att det är bra centrum. Ja, gud ja, visst. Det är ju ja. Lite men det ska det egentligen, det borde vara rent nu också. Det kan vi inte vänta i flera år. Nej, men jag vet att nu har ju vägen blivit ganska förstörd av att de har byggt husen. Men det vet jag. Men nu medvetet är det problemet. I alla fall. Och sen så är det, jag tror att det är lite svårt att fixa det och så. Men det, man är medveten om det i alla fall. Så förhoppningsvis så kommer man inte behöva vänta liksom 7 år på att vår här vägen ska fixa det. Ja, men det måste fungera här när man under utbyggnadstiden också. Men det är klart, du ska kicka med det. Ja, du är byggare, så ja. Ja. Jag hoppas att de kommer ihåg att det blir på bra. Man får ju liksom, innan man åker hem ibland från Råd, då får man någonting med andra centrum. Ja. Allting finns där. Det är inte så att det är alla är där. Jag har aldrig här. Nej, jag vet inte. Gör du det? Nej. Jag vill inte ta upp det. Nej. Inte ta liksom, han har ju så dåligt med... Han har ju så dåligt med svensk mat. Ja. Han har ju bara med turkiskt, arabiskt och sånt. Ja. Det är inte för att jag är så här liksom, men man är ju van sig vid det. Ja, du vet. Det är ju Ja, precis. Man vet ju inte vad det innehåller, att, vad det är för något i det. Det är som Kina. Alltså, det händer bara... Jag bor själv i Högdalen. Fast och där finns det liksom, det finns typ en sån där butik, men det finns en Ica också liksom, och det är såhär, kemikalier som kommer från apoteket, det som kastas ut, det som kastas bort. Alltså det innehåller, det innehåller saker som växter kan leva på. Så de använder det. Ja, men det är industri. Det är typ världens industri. Säkert Spanien och Holland. Det drar hit en annan typ av människor. Vi ser inte det som negativt att det blir en ökad social blandning. Men det som du säger, de har mycket kemikalier i sin mat, jag vet det. Men vart handlar ni då? Vart brukar ni handla mat? Västerhaninget, handeln, Ica Maxi. Det är typ billigare också. Men kvaliteten är ju viktigt också. Super mycket. Det går inte ens, jag köpte fläskkotletter där nere. Glömde på dem, var de alldeles gröna liksom. Man bara, nej jag tror inte det. Jag hoppas också det. Men det, alltså, det är liksom, vi börjar precis jobba med detaljplan. Vi har fått uppdrag att jobba med detaljplan för ett nytt centrum.
Men sen så är det ju så, liksom, nu har vi haft ett val precis och jag vet inte riktigt vad som händer i Haninge kommun, det är väl ingen som vet just nu. Liksom. Men det är en politisk fråga också, om man vill flytta centrum eller inte. Nu har vi fått det uppdraget att det ska flyttas, så vi kommer jobba på utifrån det. Men om det blir en ny majoritet som vill något annat så kan det bli... Ja, jag hoppas inte det, för att nej. Kommer det inget centrum, då tror jag att det ja. Ja, nej men... Alltså jag tror att, ja, som det ser ut nu, och jag tycker det är låter folk falla ner på det också. Det är de som får uppställa. Men det är också bra, det står där i hur du yttrar dig, alltså det är inte fel att skicka till mig det. Nej, vi kommer ju ta med det i vi skriver något som kallas en samhällsredogörelse, liksom som, där vi redogör för vad vi har fått för synpunkter. Och det är liksom, det känns som att nästan alla vi har pratat med här tycker att det är bra att det blir ett nytt centrum. Och om vi skriver det så är det som... Det kan ändå vara ett sätt för våra... Alltså för politiker att förstå lite grann vad vilja ner liksom. Det är ju möjligt att det blir något också. Ja, det är lite fattigt. Oh, ja, ja. Det är ju meningen i alla fall. Men... Tack så mycket. Ja, ja tack. Vill du ha besked? Ja, det är bra. Ja, tack så mycket. Jag ville bara avsluta det här, ja, det är så viktigt. Det är med, om den där platsen med IKEA, ja. Att nu är det, själva platsen där är ju ett hel i Lund, där det funnits urfolk, ja. Bosättningar. Ja. Och dessutom så är vi nu i ett sånt läge att, som ni vet, det var värsta sommaren, varmaste sommaren, som våra marker brändes ut. Mm. Och det varje sommar blir varmare och varmare. Mm. Har ni följt vad som hände i USA i denna sommar? Nej, ja, jag vet inte vad det är. Har ni följt att det har varit orkaner och bränder? Ja, ja. Och halva Florida har tagits ner med orkaner och Kalifornien med bränder. Ja. Och känner ni till att i södra Sverige hade byggts ut ACE-GAT-anläggningar av HARP-antenner? Av? HARP. Nej. Vad är det? Ja, men vem var ingenjör här? Det är jag. Skriv upp det då. HARP. HARP. Det måste du faktiskt göra om du håller på med det här jobbet. HARP-antenner? Mm. Med capital letters. H-A-A... A, nej. H-A, dubbel A. H-A-A-R-B. Mm. Och sen skriver du ACE-GAT med capital letters. ACE-GAT. E-E. ACE-GAT. E-I-S-C-A-T. Och sen skriver du Louise. Louise, capital letters. Louise. Utan E, ja. Och det här är alltså antennanläggningar. Mm. Det är halva... halva området mellan Stockholm och södra och Malmö upp till Göteborg har dessa anläggningar. Ja. Oh, tack! Det här var jättehjälpsamt. Vad gör de med dem då? Ska på bränder. Ja. Det finns information alltså. Ja, det var meningen, det här är vädervapen och det var meningen att de skulle hjälpa till. Va? Mm. Tyvärr är det USA-anläggningar. Mm. Och vi är i ett läge där vi måste utreda de här sakerna. Mm. Och det som de gjorde i Kalifornien, de brände ner med laserröms. Mm. Hela bostadsområden, det är raka linjer, det är inga vildbränder. Man ser det på kartan. Men varför gör de det här då? Vad jag är rädd nu, att det där IKEA-anläggningen kommer drabbas av det här. För det är ett offerställe. Det är gammalt hedniskt kultplats. Men och det är
träbyggnader. Men vem är det som bygger de här antennerna och varför ska de, varför vill de... Är de väldigt angelägna om... Det är ju de som har... De hedniska lämningarna, eller? Det är... Jag vill inte gå in på det, men det är militären och bankirerna kan man säga. Va? Okay. Och det finns, vi vet vilka teorier det finns om vilka klans och familjer som äger de här ställningarna. Va? Men det viktigaste är att förstå att Sverige är också ett ockuperat land, helt enkelt. Och det kan man se genom att utreda de här harpanläggningarna. Och det är Göran Persson som tecknade dem med George Bush. Ja, ja. Att de skulle byggas. Och när våra bunder ville inte sälja mark till dem, då kom Gudrun och Per, orkanerna. För de har redan väderingenjörstekniken genom jonosfären. Och det är väldigt viktigt att vi har koll på det här. Annars blir nästa sommar ännu varmare än den här sommaren. Ja, men, och vi måste stoppa de här anläggningarna. Men forskningskonsensus är väl ganska mycket att det liksom, ja, med koldioxidutsläpp att göra. Så. Det är ju inte forskningskonsensus. Det är ju en helt bankirfinansierad lobby. Ja. Och det har de ju lagt fram just för att vi ska inte förstå att vi är under attack. Ja. Att vi helt enkelt blir grillade. Och de här, kolla, den där till exempel antennen. Ja, ja just det. Alla de här mobilmasterna. Ja. Det är 4G-tekniken som är redan här och det är militärteknik. Det vet du som ingenjör, eller hur? Ja, det känner jag inte till. Ja, men det kan du ta enkelt ta reda på igen. Mm. Och det är väldigt viktigt. Så efter kärnvapentiden kommer mikrovågs- och radiovågs- jonosfärs- krigstiden som vi lever i nu. Mm. Och det fungerar genom wifi, modemen också. Okay. De har lagt ut i skolan. Ja. Och vi har precis varit på Vikingaskolan och begärt att... de ska införa fast linje i datorerna istället för modemen på wifi där alla barnen utsätts för alla möjliga strålningar. Ja. 24/7. Men där ingår också vaccinationsprogrammet, för de vaccinerar med Gardasil-vaccinet nu alla barn. Gardasil, vet du vad det är? Det är livmoderhals virusvaccin som egentligen steriliserar alla barn. Så vi är under stor attack. Ja. Vi behöver faktiskt militär, vi behöver engagera militärer i bostadsplanering. För vi kan inte ha det så här. Men de bryr sig bara om höghus. Faktiskt. Vi skickar remiss till dem om vi är i närheten av deras baser eller om det är höghus. De hade ju synpunkter på de här Tellus Towers som de skulle bygga i Stockholm. Det fick de ju inte bygga för militären. Nej, vad hon menar är att de här bostäderna som byggs, det är en tanke bakom dem. Ja. Militären. Precis. Att de här är redan vapen. Och de kan skruva upp en annan frekvens. Ja. Så det här kommer allt skokas runt. Va? Ja. Så, och dessutom, är det här handlar om avtal som Haninge bostäder har med Telia och alla möjliga andra. De sätter upp det, men invånarna blir inte informerade om vad som sätts upp där. Och dessutom, ifall det är så nära på dem, så bör de lägga in såna där färger, metallfärger, och renovera inne i lägenheten. Sen borde de nära masten lägga ut glas som är metallglas. Mm. Det finns nu. De är inte dyra ens. Nej. Men de gör ingenting. De som är så nära på de här anläggningarna, de borde ju få sina bostäder säkrade i strålningen.
Och det är sådana saker som vi förhoppningsvis kan utveckla. Men det är sådana krav ni borde sätta på politikerna för att... Politikerna är ett korrupt uppköp. Korrupt. Ja, det är riksdagen som bestämmer vad som ska gälla för krav på bostäder. Nej, de är illegitima allihopa. Det gäller till exempel bullerkraven. De vill ju minska de kraven också. Mm. För att det ska vara möjligt att bygga bostäder där det finns höga buller. Absolut, absolut. Men du förstår att ingen dör av buller. Men det här går väldigt fort. Ja, men jag menar... Fast det finns faktiskt forskning på att det är ohälsosamt att leva i buller. Jo, absolut. Jag håller med er. Så även om det som är konkret bestämt och bevisat bryr de sig inte om. Så sånt skulle väl... Ja, egentligen det är de som måste sätta lagarna. Så här är det. Ifall vi skulle haft legitima politiker skulle vi inte haft de här problemen överhuvudtaget. Men jag har haft diskussioner med politiker och de säger själva att de har ingen makt. Det enda de egentligen blir använda för att etablera den gedigna depopulationsplanen. Ja. Där det ingår en hel del av massmål av lokalbefolkningen. Så det här är egentligen en krigsplan och politikerna jobbar åt ockupationsledningen. Så är det. Och det är sakta men säkert vi måste helt enkelt inse det, att vi är i fällan. Och vi har haft kontakt med Carl Gustav den 16. Vi har haft kontakt med... Vilka är vi? Vad är det för organisation? Jag kan ge dig, just det, jag ska ge dig också mitt visitkort. Du kan fotografera det. Jag vill inte ge bort dem, för vi har så små resurser. Vi har ju egen urfolks jurisdiktion dessutom nu. För det handlar ju egentligen om att ha egen jurisdiktion. Ja, tack att du bryr dig. Och ifall vi inte ordnar de här sakerna så kommer vi också vara borta till att... I maj i Lidingö fanns det en konferens om killarnas reproduktiva hälsa här i Lidingö med världstalare. Mm. Och de gjorde ett SOS-manifest att... mänskligheten har tappat sperma kvalitet 50%. Förstår ni? Inom närmaste 50 år kommer vi vara extinkt. Mm. Eller så vill de minska populationen. Ja. Men de kontrollerar inte. Det kan ha, du vet, oanade effekter fort med de här teknikerna. De är helt olagliga, kriminella, militära anfall. Men tack herrar, jag var jätteglad att jag fick tala med er. Ja, och hoppas vi kan skapa ett möte. För vi har ju urfolk är lagliga ägare av marken. Och kommunen måste ha avtal med oss. Ja. Så vi ska titta vid bordet vad ni än planerar. Mm. Så är det. Ni tycker det, jag vet det. Jag vet inte om vi har så jättemycket att diskutera för att... Om ni inte gör det, då är det ockupations... Ja. Men som tillför massmordet sin gång. Och här utvecklas helt enkelt ett ghetto för de som mördas sakta men säkert. Mm. Men så är det väl överallt i så fall. Nej, men det är så här. Alltså, vi har ju rätt att göra den här planeringen enligt... Ni har pengar att göra. Okej. Okay. Och vad betyder svensk lagstiftning? Svensk lagstiftning är de lagar som riksdagen har stiftat. Och riksdagen? Jag tycker att min chef svarade det ganska bra förra gången. Nej, gjorde inte. Nej, jag vet att du förmodligen inte håller med om det. För det första så riksdagen är ett privat businessbolag. Ja, och val pågår till en privat businessbolag. Ja. Som urfolk har inte skickat sina... Nej. Men vet du vad? I egenskap av boende här i Jordbruk så är du jättevälkommen att yttra dig om de här detaljplanerna. Mm.
Nej, men det är därför jag spenderar så mycket tid med dig. Ja. För du är faktiskt en kärnperson här. Mm. Men det som du ska veta är att både riksdag och centralbanken är illegitima privata bolag av Rothschild. Och när vi frågade att de ger oss avtal, att de visar oss, vi behöver era avtal från staten Konungriket Sverige som de alla talar om. De har inga avtal med staten Konungriket Sverige. För vi verifierar och validerar. Det är väldigt legitimt arbetssätt vi har. För varje bolag ska verifieras. Och varje signerare i varje avtal ska valideras som trogen urfolket. Ja. Men ni har inte. Nej, jag vet. Jag har inte det. Men ifall vi gör det och fixar att varje avtal blir validerat så kan vi komma ur den här dödsfällan. Men jag tror, vet du vad, jag tror att det är fel. Alltså om du tycker så, och det är din bestämda uppfattning, så tror jag att det är fel väg att gå att börja med oss här. Därför att vi är liksom längst ner i den här pyramiden av allting. Det är ni inte. Jo, men det är det ni måste förstå, att varje människa är otroligt mäktig. Jo, men om du, men för vi som anställda på kommunen, ni får vi bara liksom lön för att göra det och det och det. Precis. Det som Rothschild har tänkt sig, och det vet jag. Mm. Men det är därför vi har ju redan begärt att ni måste verifiera och validera era avtal. Mm. Och det kan du göra även om du är Rothschilds anställd. Ja, nej men det, ja. Och den vägen går. Att göra det tyvärr. Jo. Nej. Jo. För ifall vi frågar att ni visar var är era var är era bolags bevis? Även när vi går till rätten, vi frågar domstolen, vänligen visa eran domstolsbevis. Ni måste visa era avtal med Konungriket Sverige som stat, som är inte ett bolag registrerat på Duns & Bradstreet av romerska påvens jesuitmaffian, va? Och det är där vi är. För genom den här lugna, härliga processen, att vi helt enkelt verifierar och validerar allting, kan vi återskapa ordning. Det är det som är väldigt viktigt. Och det är ett väldigt heligt sätt. För vi behöver inte bråka om någonting. Vi behöver inte såra varandra. Nej. Vi helt enkelt återskapar ett legitimt avtalsförfarande. Ja. Om och gudarna vara med oss. Jag hoppas att vi Ditta, har försöker. Du, jag har sett din YouTube-kanal. Ja. Har du filmat det här? Ja. Ja. Jag skulle jättegärna vilja be dig att inte lägga upp det. Jag vet det. Men jag filmar ju alla brott som pågår. Ja, Och du har ju verkligen varit fantastisk. Mm. Och men jag vill ändå be dig att inte göra det. Men tyvärr så är jag ju en domare också. I Folkstinget. Ja. Och jag bedömer det här som ett väldigt viktigt material. Mm. För att det ska inte pågå massmord här. Nej. Det kan du förstå. Mm. För vi befinner oss i krigsläget där vi kokas. Ja. Och när jag frågade att min lägenhet skulle säkerställas och de skulle hjälpa mig att färga väggarna med EMR säker metallfärg. Ja. Han är bostäder vägrar mig. Mm. Telia vägrar oss. Ja. De och mina fönster går ut precis mot masten här. Va? Ja. Och vi står där och kokar. Ja. Så vi sitter här och kokar, va? Mm. Så vi vill också ha ett bra centrum. Ja, vi vill att vi hårdnar allt det här. Och det är väldigt viktigt att det finns bevis på att vi för samtal med dig. För du är Guds son. Ja. Och du kan åstadkomma väldigt mycket. Ja. Och genom det här video kommer du också ha bevis. Mm. Du kommer kunna säga till dina anställda. Enligt svensk lagstiftning som jag går efter så får du inte göra så. Det är inte svensk lagstiftning. Nej, och men där följer vi lite olika. Där kommer vi direkt att få den här linjen. Ja. För du är inte här som en privatperson. Nej. Du företräder här Haninge kommun. Stämmer. Eller hur? Och sen Haninge kommun, vad är det för bolag? Det är ingen bolag, det är en kommun. Det är en bolag. Ja. Men vi behöver inte diskutera det. Det är AB, det är ett aktiebolag. Ja. Men vi kommer inte komma. Du måste kolla det, att det är ett aktiebolag som du är anställd av. Ja. Och dessutom, och det som vi jobbar på är att vi får verkligen det tillbaka, att det blir ett socken
kooperativ av medborgare och urfolk. Mm. Det är helt legitimt krav vi har. Ja. För de gjorde ett kooperativ till ett aktiebolag som ägs inte av oss. Men tack så jättemycket. Och, och du heter? Hajir. Hajir, tack så mycket. Ja. Om gudarna vara med oss. Tack.